Hejsan hejsan, idag så ska jag göra en video som inte jag har gjort på 1000 år. Ni vet såhär, det var jätteinne att man skulle göra såhär what's in my bag videos för några år sedan. Jag gjorde typ varannan månad eller någonting. Nej men alltså jag gjorde det jätteofta. Sen så fick jag bara så hate, bara sluta göra sådana videos Lisa. Och jag bara okej, okay. Så då slutade jag med det. Men nu har jag inte gjort det på ett tag. Och jag bara alltså, åh jag har linser. Jag börjar gråta, åh starkt ljus. Åh jag klarar inte av det där. Så jag har helt enkelt inte gjort en what's in my school, eller what's in my bag på typ 1000 år. Nu så ska jag gå in här på min mobil, jag ska kolla när senast jag la ut en sån video. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Den senaste what's in my school bag, eller what's in my bag video jag gjorde, var för 9 månader sedan. And that's a pretty long time, you know. So I thought, varför inte gör en till sån här video, eller nu, eller en uppdaterad, vad man nu ska säga. En what's in my school bag, what's in my bag. Ja, det är ju min school bag, ja. Så what's in my school bag. Så ja, jag tycker vi sätter igång. Ja, alltså jag har börjat lite så här, så det var lite jobbigt med ljuset, för det är bara, oh, jag bara, ah. Så nej, nu är det okej. Vi kör väl igång då, helt enkelt. Min skolväska ser ut så här. Den är svart och så har den här på sidan. Den är svart. Queen, tror jag det. Och sen här på sidorna så är det mocka. Okej, den är jättetung. Och sen så har den mocka fransar här. Åh, jag måste få vila armarna lite. Den har bara 2 stycken så här långa band. Och så har den lite så här gulliga detaljer här. Och sen själva den här är också en väska. Som man kan knäppa loss, ni fattar. Och så är det liksom en kedja där i. Så det är liksom en 2-1 väska. Det är jättesmart. Så typ, ifall man är ute och reser, då gillar jag att ha den här, för att den är liksom helt öppen och det är liksom ingen dragkedja, så man kan lätt så att ta in och grejer och ha massa grejer under resan liksom. Och sen så, när man väl är framme, ska ut på stan och sånt, då har man den lilla väskan liksom, så det är jättebra! Och sen så under tiden man reser så kan man ha grejer i den lilla väskan. It's awesome! Och den är då jätterimlig, alltså det finns hur mycket plats som helst i den för skolgrejer. Och typ när man är ute och reser som sagt. Så jag tycker vi sätter igång med detta små facket. Och det finns inga så här små facker i den här. Utan i så fall är det liksom den lilla väskan som sitter utanpå. Ja, så först så har jag massa skolgrejer. Jag har min blandat häfte. Alltså jag har lite så här plugg där i. Sen så har jag min SO-häfte. Så nu förstår ni hur tråkigt jag har haft på lektionerna. Fram så är det historia och religion. Och här bak så är det geografi och samhälle. Ja, så att den har jag för att jag ska plugga. Eller ja, för en redovisning. Och sen så har jag även min tyska bok. Eftersom att jag har tyska prov snart. Alltså jag har världens ångest över det på riktigt. Ja, jag tycker att tyskan är ganska svår just nu. Raylex heter det. Inte Raylax. Raylex. Jag har ju haft ganska bra naglar, så de har varit långa och så här. Men sen nu på senaste så har jag haft lite så här lösnaglar på. Och limmet har verkligen inte varit bra för mina naglar. För de har varit så mjuka och alla naglar gick av. Alla gick av. Jag känner mig liksom helt naken utan mina naglar. Alltså man gör, jag tycker i alla fall, jag gillar att ha långa naglar. Jag tycker det är väldigt fint. Så jag har liksom mer naglar och det är så svårt att inte ha naglar. För alltså, man kan liksom inte öppna eller man kan... Alltså mina tumnaglar använder jag jättemycket. Speciellt den här. De är så grymma. Det är så hemskt att inte ha naglar. Ja. Jag har testat lite så här olika typ lack för att inte bita på naglarna. För det, nu har det blivit så att ibland har jag liksom bitit lite på dem. Men alltså de är så himla mesiga. Alltså de smakar ju lite äckligt. Men man fortsätter ju bita. Do you know the feeling? You certainly do. Maybe. Så att man biter ju ändå. Även om man har ett sånt lack på. Men då har jag fått en ära, eller man ska säga, att få testa Raylex. Och detta är då som en penna. Det ser ut som en marker. Och då kan man bara ta den här och måla på. Det blir liksom inget kladd, det blir inte lackigt. Alltså det ser inte ut som att man har någonting på naglarna. Och det är liksom så himla simpel och lätt grej som man bara kan lägga på lite. Och alltså det är liksom helt osynligt. Det ser inte ut som att man har något lack. För de andra är liksom så här lack, alltså så här naglacks... Ja, alltså de är som naglack. Och detta är liksom
det syns ingenting helt enkelt. Och detta är en så himla smart förpackning. För alltså, det är bara en penna. Det är inget så här jobbigt att man ska skruva upp en sån här liten nagellacksburk och så rinner det ut och så blir det jättekladdigt. För att själva den konsistensen är ju jättekladdig. Men detta är bara som en helt vanlig penna som liksom det inte kommer någon färg. Bara att det kommer liksom något genomskinligt som sen inte syns liksom. Och detta går inte att tvätta bort. Och det går ju att tvätta bort andra såna här bitlack-grejs. Och den här går liksom inte att tvätta bort. Den håller i typ 24 timmar. Och sen så kan man liksom lägga på lite mer sen på typ morgonen eller när man nu känner för det liksom. Och det är faktiskt så här att den här innehåller biotin som hjälper naglarna att växa. Och jag tror inte, eller jag gissar att inte andra lack har så att de hjälper naglarna att växa. Utan det är mest så att de smakar illa och så ja. Men den här har biotin i sig så att den hjälper naglarna att växa. Och mina naglar har faktiskt börjat växa lite sen jag börjat använda den här. För alltså grejen är att, som jag sa, att andra sån här antibitalack, man biter ju ändå, även om den smakar lite så äckligt. Men den här är liksom 100 gånger värre i smaken. Alltså när jag la på den här första gången, då ville jag liksom testa och se om det var så som det är för de andra lacken. Att man kan bita ändå, även om det smakar lite illa. Så jag testade och lägger på lite. Och så testade jag bita. Det var en mardröm. På riktigt alltså. Alltså jag fick en kräkreflex, jag fick ont i min mun, det satt kvar hur länge som helst. Jag tog socker i munnen, smakade pyta och jag drack saft och det gick liksom inte bort. Och till slut så tog jag godis och då gick det bort för att det var lite surt godis här. Men alltså, den här gör så att man blir rädd för sina naglar och man vågar liksom inte vara i närheten av dem. För att det här... Det är farliga grejer, förstår ni? Nej, men alltså det är jättebra. För alltså man blir så rädd för sina naglar och man vågar liksom inte bita på dem. Så det är faktiskt ett tips. Köp ni den här. Ta seriöst och testa att bita. Så kommer ni inte våga röra era naglar igen. Alltså på riktigt. Det är helt sjukt. Och den här kan ju liksom även killar kan använda den. Tjejer kan använda den. För liksom det syns inte ens att man har på liksom. Och den här kan man köpa på det simplaste stället som apoteket. Jag tycker att det är en grym produkt. Jag har pratat jättemycket om den nu. Men alltså jag får testa den här. Och den är så himla bra, alltså, ja. Och som sagt, som jag sagt i tidigare videos, bara för att jag är sponsrad så betyder inte det att jag sitter och ljuger för er. För jag tycker att detta är en sån bra produkt och jag använder den här varje morgon så lägger jag på lite liksom. För att jag vill inte byta mina naglar, jag vill ha fina naglar, de ska växa bra. Alltså det här är liksom till alla er som inte vill byta på naglarna. För alltså, det är den värsta smaken som ni har stött på. Så är min bok som jag läser just nu. Det är Harry Potter and the Goblet of Fire. Och det är då 4 i serien. Och jag läste den här först på svenska. Eller jag hade kommit en bit. Men sen så hann jag liksom inte att läsa. Som att jag hade så mycket att göra. Och jag hade ingen tid för att läsa helt enkelt. Men sen så nu så har jag börjat läsa igen. Och nu läser jag istället på engelska. Så jag fortsätter att läsa från där jag var fast... från engelska. Och jag har läst så här mycket och jag har detta kvar. Jag tycker det är bra att läsa på engelska för då lär man ju sig att man lär sig mer engelska och att det är Harry Potter. Nu vet jag att jag I'm a true fan. Och det är så kul för att man märker egentligen vilken skillnad det är från filmerna och böckerna. För alltså så som det är i böckerna är det inte i filmerna. Det tycker jag är väldigt tråkigt. Men exempelvis ni vet när han, den andra tasken, den andra task, second task, då skulle de ner i den här sjön, ni vet. Och då var det ju Neville i filmen som gav honom Gilloweed, har jag för mig att vara. I boken så är det Dobby. Men Harry Potter, love it, jag läste den på tåget till skolan och jag läste den när jag reste till skolan och tillbaka och så här. Och sen så på engelskan, så just nu så läser vi engelska böcker också, så då läser jag den där också. Nu fortsätter vi, nu babblar jag hur mycket som helst om Harry Potter. Jag har... Varför har jag den här? Vi har haft ett så här eget träningsprogram under en hel vecka som man ska träna varje dag. Och så och sen så även på skolans gymbalkoner också. Jag vet inte varför jag har den här, för den skulle jag ha haft i mitt skåp. Institueringsfrågor för ett NO-prov. Nej, bildprov. Jag kan säga att det bildprovet gick inte bra. Jag har ett paraply. Det är typ det bästa som finns under höståret, halvåret. För alltså det regnar ju. Och då behöver man ju ett paraply. Detta kommer väldigt bra till användning faktiskt. Eller alltså det har inte regnat jättemycket men... Ja, det har regnat i alla fall. Och man vill inte förstöra sitt smink och hår, ni vet. Vilka problem.
Och sen så i det stora facket så har jag ofta min mobil. Jag pallar inte gå och hålla i den. Då stoppar jag den i väskan och det är så lätt att ta upp. Den också är som att det är liksom ingen dragkedja på väskan och så. Min Samsung. Love it. Mm. alltså jag tycker den är så snygg. Jag är jättenöjd över den. Och kameran är grym. Det var det jag hade i det stora facket. Så sa jag väl också lite skräp. Och sen så går vi över till det lilla facket då. Eller ja, den lilla väskan typ. Där i så har jag min sån här, vad man nu ska, korthållare kanske heter. Jag har betalkort. Jag har busskort. Jag har simkort. Jag har maxkort. Jag har typ 260 spänn på det. Det är det jag hade här i. Då vet ni vad som finns i min väska om ni vill råna mig. Nej, usch. Jag har hörlurar. De är grymma. Ja. Jag har min hemnyckel. Och den är så här, oj. Den är så här helt cool. Och sen så är det ett L på läppbalsam. Jag har inget svink eller necessär i min väska. Det pallar inte jag ha. För det var ju typ så att när det var innan jag hade så här What's in my school bags, eller bags, för några år sedan. Alltså man skulle ju säga så ha en helt stor sminkväska. Det var typ en trend. Det var jätteskumt. Men det har jag inte nu i alla fall. No makeup. Sen så har jag min skåpsnyckel. Något som är jätteskumt i min skola. Det är att de säger inte skåp. Utan de säger fack. Ett fack, det är ju typ som ett brevfack. Man säger, ja. Om ni fattar. Ett fack. Det är inget skåp. Ah, ja, jag har min skåpsnyckel. Och detta var faktiskt allt för den här videon. Och jag lägger en länk i beskrivningen till där ni kan hitta den här ifall ni vill köpa den. För jag tror att ni blir lite exalterade av den här. För den är så bra. Så att detta är då helt enkelt det som jag har i min skolväska. Det var jättekul att göra den här videon eftersom att det var 9 månader sedan jag gjorde den. Så det är liksom lite special, ni vet. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!